Hej! Om du använder GeoGebra version 5, som är beta-version, så kan du förutom allt annat dessutom programmera i Python. Python är ett programmeringsspråk som är designat för att vara lätt att lära sig, men ändå kraftfullt nog att användas på riktigt. I matematiken kan vi använda programmering för att lösa problem och snabbt göra stora mängder beräkningar. Python är inte döpt efter norm, utan efter Monty Python. När du startat GeoGebra tar du fram Python-fönstret från Visa-menyn. Det finns tre flikar. Den i mitten, som heter Script, används för den kod som ska köras direkt när GeoGebra startar. Den till höger, som heter Events, används för att koppla ihop kod med objekt i GeoGebra. Till exempel ett program som körs då du klickar på en punkt eller på en knapp. Nu ska vi koncentrera oss på den vänstra fliken, som heter Interactive. Det betyder att vi kan skriva in program direkt. Det första vi gör är att skriva programmet Hello World. Programmet kommandot print skriver ut det som följer i resultatfönstret. Det finns faktiskt programmeringsspråk där det här är svårt att göra. Vi provar att använda lite variabler. Det är här som algebran kommer in i programmeringen. I programmeringsspråk betyder a lika med 5 inte en ekvation, utan en tilldelning. Vi låter värdet av variabeln bli 5. Vi kan säga att vi tilldelar variabeln a värdet 5, eller vi stoppar 5 in i variabeln a. Om a är lika med 5 och b är lika med 8, så betyder a lika med b och b lika med a helt olika saker. Variabeln till vänster tilldelas alltid värdet av variabeln till höger. Multiplikation skrivs med asterisk och upphöjt till skrivs med dubbel asterisk. Vi gör nu ett lite mer avancerat program som skriver ut en lista av värden. Först initialiserar vi en loopvariabel som räknar antalet varv vi gjort. Sen skriver vi kommandot while som kommer att upprepa det som står nedanför ända tills villkoret är uppfyllt. Vi måste avsluta med kolon för att berätta att det kommer mer nedanför. Allt nedanför ska indenteras. Det betyder att det ska skrivas med extra mellanslag, typiskt 4 stycken. I denna så kallade slinga så ska loopvariabeln räknas upp och en rad i listan ska skrivas ut. Sen är det bara att köra programmet.